Dags för en malmrotare och det är väl lite grann så att det känns, börjar kännas som att 2019 håller på att ta slut Anders. Du har det har du helt rätt i Håkan. Det är inte så långt kvar. 17 december. Eh, lite dålig julstämning med snö och sånt men vi får ju göra det vi kan runt omkring. Och var en väldigt trevlig eh, tävlingskväll eh, här på Solvalla ikväll. Det är Nordindagen då vi hedrar bröderna Nordin. Gösta eh, Sören och Gunnar har varsitt lopp. Eh, hög klass på de loppen. Och sen har vi även vinterfavoriten så att det är mycket fina tävlingar här ikväll. Det är överhuvudtaget en bra vecka på Solvalla. Eh, lite tråkigt för championstriden är det dock. Ja, det är ju väldigt eh, tajt. Det är två segrar upp för Örjan. Eh, men han har ju chansen att avgöra nu tisdag, onsdag. För Jorma Kontio drog på sig en avstängning förra veckan. Eh, så att han eh, kör inte nu tisdag, onsdag. Så Örjan har chansen att avgöra det hela. Sen har vi då annan dag kvar. Så har Jorma en väldigt fin dag då så eh, vet man ju inte vad som kan hända. Men eh, som sagt, det är fördel, klar fördel för Örjan just nu. Vi har fina tävlingar två dagar den här veckan. Ja, vi har ju och framförallt ikväll vi får ju se Milligans Skol igen. Det är ju jätteroligt. Eh, laddas ju först och nu mot finalerna på annan dagen som vi har och sen så och kanske det kan bli prida Vi får se hur Stefan Melander tänker kring det här och hur han tar de här loppen framöver nu då. Men det är jätteroligt att ha Milligans Skol här tisdag kväll eh, Mycket, mycket fin häst. Och sen har vi ju onsdagen med guldklockan. Den ärofyllda löpningen för lärlingarna under året här som avgörs då. De kör först varsitt försök och sen samlar man poäng i det och sen får man välja häst i finalen som avgörs som lopp 6. Så att, eh, 100 000 är det första priset också då i guldklockan. Och sen har vi ju V86 spelet efter det. Och apropå lärlingar så är det en som kommer att uppmärksammas ikväll? Ja, vi har ju Nordin-stipendiat som utses varje år eh, av Solvalla och tränarföreningen. Och i år så är det Isabelle Eriksson som får detta pris. Som jobbar hos Daniel Redén. Hon har haft härliga framgångar under flera år. Eh, hon visar sig vara oerhört duktig med hästarna och det vittnar även Daniel Redén om. Så att vi kommer att prisa henne här på Solvalla Kväll efter lopp två. Då kommer hon att få sitt eh, pris och eh, utmärkelser och applåder. Eh, Ja, det hoppas vi verkligen. Ja, ja. Sen finns det ju en hel del att snacka om nästa år som får ett annorlunda utseende, ett annorlunda upplägg, an, eh, lite andra stuk på tävlingsdagarna. Men, men det känns nästan som att vi kan återkomma till det. Vad tycker du? Ja, vi har ju pratat ganska mycket om det också. Det här är ju sista tisdagskvällen som vi kör nu då, som fast tävlingsdag. Nästa år så går vi in i en ny tävlingskalender. Då blir det onsdagarna då vi stärker upp dem och sen så blir det eh, många fredagsluncher då vi kommer att göra ett annorlunda koncept och sikta in oss på lunchgäster och fylla restaurangen där. så att Onsdag och fredag blir väl i huvudsak våra tävlingsdagar under 2020. Okej, okay. med de här två tävlingsdagarna i den här veckan så ber vi här att få önska en riktigt, riktigt god jul. Det gör vi. God jul!